Hej och välkommen till Pallas kök. Ikväll, jag kan inte bestämma mig vilken fisk jag vill ha. Och då jag har gjort det väldigt enkelt för mig. Jag köpte lite av varje. Så ska jag grilla. Och lite. Jag har bara laxade och bara... Eller plundrade och bara... Och lite varje som ni ser. Abskräftor. Och jag också. Så jag kommer att grilla. Alltihopet. Och kom och... Eller plundra. Min favoritfisk. Jag har köpt färsk potatis som jag håller på att koka. Jag har sparris här som jag ska grilla. Och de såklart kan inte fatta. Så ja, det är i stort sett allt. Jag kommer att salta och olja och kör in i ugnen och grilla dem. Kommer att marinera min fisk med salt, vitpeppar och citronsaft. Och that's it. Sen bara grilla. Nu har jag marinerat fisk med salt, vitpeppar och nu citronsaft. Som... Nu får det gossa här, för det grillar väldigt snabbt. Så det får vara här ett litet tag och få ta smaken. Och sen ha lite olja också i. Så ikväll blir inte pasta. Fast jag har gjort pasta nu i 3 dagar känns som. Men det var kul. Hitta på massor med olika... recept då. Kom på en idé också. Jag ska visa er sen. Jag har så många idéer. Så jag måste skriva ner ibland. Så att inte jag glömmer bort sen. Jag är också uppe i den ålder. Som man glömmer lätt. Nu är det min fisk marinerad. Får gossa här. Och jag får sitta och dricka en latte. Jag har delat min avskräfta som ser ut som ommar. Jättefina var det. Jag kom och smör, smält smör. Och sen kom jag på nu att jag kom faktiskt att använda min... Vad är den? Jag ska hämta. Vad är den här? Så ja. Jag kom faktiskt att ha min strebröd, ramslök strebröd. Så jag kommer att pensla med smör. Så kommer jag lägga det på och så grillar det i ugn. Till fisk är att grilla nu. Så till det kommer jag att servera ny potatis. De avskräftar grillade fisk. Och så kommer jag avokado. Halva med någon räkgegga på. Och sparris och de små tomaterna. Det är jättetrevligt. Så blir det när man inte kan bestämma vilken fisk man vill ha. Så tar man lite av varje. Så får man en fiskbuffé. Så. Nu har jag smält smör. Jag tar min pensel. Och pensla på. Riktigt med smör. Det är gott. Så. Och sen tar jag mitt strebröd och försöker lägga på. Alltså på pasta, den var fantastiskt god.
Så det ska bli jättespännande att testa hur den ramslöksträbbre blev i havskräften. Men jag tror att det kommer att bli jättebra. Kombo. Alltså, det är ganska vågigt att testa såna nya grejer och kan förstöra hela rätt. Men alltså, det känns som det kommer att bli superb. Så jag går på min känsla. Vad jag kör på. Jag har delat en citron och värmt i en stekpanna med lite olja. Och så lade på sparris och jag grillat i ugn tillsammans med tomaterna. Havskräfte. Doftar fantastiskt. Jag vet inte var jag ska stoppa allt. Det är en del kvar i ugn. Vad är det de säger? Det finns rum, finns sjätte rum eller vad är det? Så det får vara samma sak här på min serveringsfot. Här har min avokado med riktig gegga. Så, men jag fortsätter att fylla på här. Så lägger på lite potatis. Och den avokado, jag vet inte vad jag ska lägga. Sära på ben här, så. Sen så, också här. Så, och det var middag ikväll. En lite blandning.